Ja, det är ju en av Försvarsmaktens uppgifter att delta vid kungliga bemärkelsedagar, bröllop eller födelsedagar och sånt. Så det är en naturlig del där. Sen så är det ju också en månghundraårig tradition att Försvarsmakten deltar i såna här verksamheter. Och vi har ju hållit på det sedan vi hade en försvarsmakt på 1500-talet och 1400-talet. Så. Här är då min uppgift väldigt enkel egentligen. Jag ska stå och gå rakt fint egentligen, har jag förstått. Med resterande delar av mitt kompani då, som är uppdelat i 3 plutoner. Så det är inte mycket svårare än så egentligen. Stilvärd i världs stor salut. Det är för konungen och det är för den som heter sig, det är samma Madeleine. Jag ska spela signaler åt kortegen när de rider förbi kavalleriets paradmarsch. Så det blir lite mer festlig stämning för kortegen och för folket som står här. Jag var ju med på Victorias bröllop också och där var det ju enorma förväntningar. Så att därför, det här känns lite mer avslappnat, men det verkar ändå vara folkfest så att det ska bli kul. Jag har ju inte träffat brudparet eller familjen och pratat bröllop med dem. Utan jag har ju pratat med kungens stabschef, generalmajor Håkan Pettersson. Men han har ju i sin tur varit väldigt engagerad tillsammans med dem i de här frågorna. Så jag kan ju bara prata ifrån vad jag bedömer. Och jag tror att de har varit väldigt engagerade i hur det har gått till. Nu har det ju varit så att de har ju varit i USA också, bröllopsparet, väldigt mycket. Och det har ju varit så att de har kommit på besök och sen har det då varit väldigt mycket möten och sen har de åkt tillbaka igen. Så att det har varit en dialog som har tagit lite längre tid än förra gången. Men jag tror att de har varit väldigt aktiva. En bra dag det här. Ja, det är ju väldigt varmt. Men nu får man stå lite in i skuggan så här för att dra saft och så vidare. Då går det riktigt bra tror jag. Det är kul att se människor och få vara i mitten av någonting också. Så. Helt klart. Svårigheten kan ju vara att det är så mycket folk. Att det är svårt att höra takten från musikkåren. Höra när vi ska skyldra gevär och så vidare. Så att jag tror att kommandorna kommer vara svåra att höra. Har ni vänster om? Dubblering av rotar, jämna rotar, tryck in. Arsch. Rättning höger. Idag har vi övat på sabel exercis med skyldra med sabel. För sabel är något som vi soldater inte går med i normala fall. Utan vi har karbinen vid slottet och högvakter och så. Så vi har övat sabel exercis. Först så tar vi hit soldater som ställer upp i anslutning till att gästerna ska komma. Och gästerna anländer. De fotograferas med pressfollor och alltihop. De har ju sett på tv väldigt mycket. Uppbyggnaden av all media. De går in, sätter sig. Alla de fina gästerna går in sist och så kommer bröllopsparet. Genomför man ett bröllop. Där har ju vi då soldater som har stått i trappor och ute på yttre borgården. Det är ont i kroppen, lederna, knäna. Det är värst. Värmen då, det är svettigt. Ja, det är svettigt. Men jag tror att man står still så länge, det är det som är värst. Inte själva värmen och trycket på huvudet. Och det sker ju före själva upptransporten eller utgångsgrupperingen av alla andra förband som står på gatorna. Och det var ju 11 förband och 3 musikkår den här gången. Det som hände sen det var att vi utgångsgrupperade folk från 16:30 så att vi var klara till att kortegen skulle gå. Okay.
Efter bröllopet så går de ut och vinkar. Saluten skjuts. Det coolaste salut när jag stod och såg upp i så var det en gosskör. De går in och sen så efter ett litet tag så åker de kortege genom stan. Så går kortegen bort till Evertorps terrass. Man kliver i båtarna och de är den sista båten som då åker mot Drottningholm. Och så har man en avlastningssekvens på Drottningholm där vi också har soldater grupperade. Och liksom, det var ju den kronologiska ordningen. Och sen så skedde den sista saken också som är en återgruppering, alltså man går tillbaks till den plats vi kom ifrån. I det här fallet var det Kungsträdgården som alla kom ifrån. Och det är också en stor apparat, men den tv-sändes ju inte. Men då gick vi ju genom oss själva hela vägen bort till Kungsträdgården. Känns det så här efteråt nu? Ja, det är andra bröllopet för mig, så för mig är det inte någon speciell stor grej. Förra gången var man lite mer i centrum, så... Ja. Är du nöjd? Nej, det hade kunnat vara bättre från våran sida, så att säga. Själva ceremonin, vi såg ju bara kortegen, så det var ju bra. Hur tror du kommer minnas det? Det är väl kortegen, helt enkelt. Alla SL-bussar kommer jag nog minnas. Fick du se Madde då? Ja, såklart. Du stod på rätt sida? Ja, jag gjorde det. Standard. Det är premiär för mig, så det är väldigt kul. Gick allt enligt planerna? Ja, i stort i alla fall. Det är alltid så, någon polisbil som ska flyttas mitt i någonting och man får vara beredd. Men det är ju så med det här jobbet, flexibilitet är ju nummer ett. Så. Det var ju fint, alltså man är ju inte van vid att Drottningholm är så pyntat och så. Så det är väl det, allt egentligen. Allt pynt, folket, kungafamiljen, det är väl det jag minns. Vi lyckades igen. Försvarsmakten har levererat någonting som folk uppskattat otroligt mycket. Och jag är jättenöjd och jag hoppas att alla andra som var med är jättenöjda. Det finns detaljer i allt som man kan skruva lite på, men det finns ju ingenting att säga att det var ju helt utmärkt. Bra jobbat!